I veckans Sparpodden. Och det värderas man då på p 5,5 om man har en, en vad jag tror är en uthållig direktavkastning på runt 10 just nu. Det är felvärderat tycker jag. Hela läkemedelsindustrin ser ju att den här nischen är attraktivt och snabbt växande. Jag tycker de har lite olika egenskaper. Vi är långa Nordea och, och Swedbank. Jag tror att efterfrågan på basmetaller kommer att vara enorm under de kommande åren. Idag får vi ett maraton av aktiecase inom verkstad, läkemedel, bank, investmentbolag och mycket mera. Vår gäst är en expert på large cap. Han är aktiechef på Ålandsbanken. Älskar siffror och nu är han här. Jag säger varmt välkommen, Lars Söderfjell. Tack så mycket. Och du är precis som jag nämnde ett, rätt kunnig på large cap här i Sverige och i Norden. Du träffar folk, du har direktkontakt där. Det brukar ju heta att man blir inte rik på large cap, men du har ändå lyckats. väl där. Vad, vad, vad tycker du om det här med large cap versus small cap? Och sånt där? Nej, men det är klart att vi har ju både en, en large cap-fond som jag förvaltar och en småbolagsfond som min kollega Erik Berglund förvaltar. Och de funkar ju olika bra och i olika klimat. Large cap är ju bättre genomlysta, det blir ju oftast mindre svängningar. Jag bara konstaterar att ett av mina största innehav är Novo Nordisk och det delar jag med många andra förvaltare. Norden är populär, men den aktien har ju dubblats sedan början av 2021. Och det är alltså Nordens största börsbolag i alla kategorier. Man behöver inte leta längst ner på listan för att hitta dubblar på det sättet. Sen är det ju ovanligt att, att det, det inträffar, men det, det kan hända där, där också. Sen, jag, jag gillar ju storbolagen och ofta för just för den här relativa stabiliteten. Det är lite mer mogna bolag och Det är Jag gillar att kunna räkna på saker. Jag tycker inte om förhoppningsbolag. Eh, på det sättet. De har ju sin charm, de, de också, men det, det är inte min kapotiet att, att, att investera i. dem. Jag, jag tycker om att kunna, kunna ha mer förutsägbara saker. Stora bolag, väl genomlysta, tydlig transparens, beprövade affärsmodeller. ofta så här god Lönsamhet, bra balansräkningar, bra kassaflöden. Det liksom tilltalar Lars i alla fall. Jaha, men eh, En sak som har varit i 2020, 2021 eller kanske till och med åren innan när vi hade så låga räntor... Mm. Då, var det liksom många då var det tillväxtbolag hela tiden. Ja, absolut. Och Sen kom värdebolagen i kapp lite grann 2022. Mm, men det, det är ju dynamiken i, i, i att ha, Det finns en väldigt tydlig korrelation mellan reala räntor och value-growth-komponenten. Stiger de reala räntorna, ja, men då outperformar value typiskt sett och tvärtom. Och vi hade ett läge här i samband med pandemin där reala räntor framförallt i USA men även i Europa föll till kraftigt negativa nivåer. Då går tillväxtbolagen bra. Sen hade du hela återhämtningen från mitten på 2021 när alla plötsligt insåg att det kommer att bli inflation. Här. Och det kommer att bli högre räntor, och då fick vi tillbaka vår plats i solen. Och när jag bara tänker på hur den här dynamiken skiftade kunde det vara ibland lite jobbigt? Typ ja, 2020-2021? 20. Det, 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 det är jättefrustrerande. När man säger att vår, vi har bolag som, som går bra och levererar bra resultat men det, det spelar ingen roll, vi hänger ändå inte med marknaden. i det här klimatet. Och Vi försöker hålla oss till vår investeringsstil. Jag kommer inte att kunna göra våld på mig själv som förvaltare till den grad att jag helt plötsligt börjar köpa obskyra tillväxtbolag. Men vad vi säger till våra kunder är att Istället för att ha alla pengar i till Lasses Nordenfond så kanske ni bör flytta 20-30 av det här till Eriks småbolagsfond. Där får man ju andra egenskaper. Småbolagen har ju, ligger typiskt tidigare i sin livscykel har mer tillväxt att plocka upp och du får en riskpremie som oftast är värd att försöka ta sig på. Det beror ju också lite grann på placeringshorisonten och vilken risk du vill ha i det hela. Vi ska komma till aktier alldeles strax, men innan, i och med att räntan nu är på 3 kanske stoppar vi på 3,33. Det är det väl det Erik Thedéen säger? Ja, den, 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 Riksbankens prognoser har ju tenderat att behöva justeras rätt ofta. rätt ofta. Men oavsett... Om det är liksom en 3–3,5 kommer det en fundamental skillnad framöver för tillväxtbolagen jämfört med när räntan var 0 att Det är inte bara att räntan har gått ner, som i de, nu när räntan är på en högre nivå. Absolut. Bara det att kapital inte längre är gratis, eller att du till och med får betalt för att låna som du var under vissa extremperioder, gör ju att kraven på dig som bolag att generera kassaflöde och generera resultat tidigare ökar. Och det innebär att man får svårare att driva den här typen av grab strategier som en del av de här, så här Plattformsbolagen har gjort att köp marknadsandelar, köpa abonnenter gör det. Gör, men det spelar ingen roll om du tjänar pengar. Det kan vi ta senare. De kraven tror jag kommer att öka. Det kommer fortfarande att finnas sådana här bolag som kommer att göra det och, och kunna ha en bra finansiering. Men det har skruvats upp och det märker man inte minst i USA om man tittar på hur venture capitalbolagen har agerat under det senaste året. De har verkligen så säga, dragit åt tumskruvarna för de här tillväxtinvesteringarna. Så att det är dags att börja leverera. Nej, uh... Det finns en scen från Silicon Valley mm. eh, serien där de säger att så här, Men, se till att vi inte tjänar pengar, Då kan folk börja räkna på det här. Jag får en flashback <laughs> från millennieskiftet i, i, i det fallet. När Man räknar liksom börsvärde per anställd, nästan börsvärde per pressrelease. Det, det, det var lite grann de, den känslan man hade under delar av 2020 och 2021. Framför allt. Men om vi går till konkreta aktier. Mm. Så här, räntorna går ner dåligt för storbank. Men när räntorna går upp, det borde gynna storbank. Mm. Ja, men det gör ju det och det har vi ju sett. Jag tyckte det allra mest tydliga exemplet nu i rapportsäsongen, det var ju Swedbanks fjärde kvartalsrapport.

Och till och med visade, wow, vi hade att vi hade underskattat effekterna på depositmarginalerna på företagssidan på, på på det här. Men eh, poängen med det här, det är inte bara Swedbank som, som visar väldigt starka räntor utan alla de nordiska storbankerna gör det. Och det är inte så mycket utlåningsvolymer och marginaler som gör det utan det är framför allt inlåningsmarginalerna. Jag kan ju bara konstatera att Ålandsbanken som lite grovt förenklat har 13 miljarder euro i inlåning och 10 miljarder euro i utlåning. Då är det 3 miljarder euro. Däremellan. 2021 då kostar det här att placera dem över natten på ECB en halv procent. Vi betalar för att placera pengar på, hos ECB. Eh, idag så får vi 3 procent. Matematiken är ganska enkel, bara vad det gör att inte behöva så att säga, jaga, jaga riskplaceringar. för vår Eh, och du, nu säger så här, vi har ju rapporterat vårt eget resultat och vi guidar för ett tydligt bättre resultat 2023 jämfört med 2022 för banken. Eh, men matematiken är inte svår i det fallet och det gäller ju de övriga storbankerna också. Det är ju mer frågan om kommer kreditförlusten att ta fart eller inte och där är den, den diskussionen som är, som är mer osäker. Jag är ganska optimistisk. Jag tycker man ser väldigt lite konstaterade kreditförluster i storbankerna. Och man har gjort reserveringar i tre års tid, först för pandemin sen för effekterna av Ukraina-krisen och nu så gör man ytterligare en våg med IFRS 9-justeringar eh, för befarade kreditförluster. Men man är väldigt väl reserverad när man går in i en lågkonjunktur som jag tror att vi är på väg in i just nu. Men här tänker jag så här, okej, okay, om man som investerare ska in i storbank så finns det ett antal att välja. En En är att man köper lite av allihopa. Mm. Ja, men Nordea, Handelsbanken, Swedbank, SCB och så vidare. Eller ska man vara en stockpicker och välja en? Jag tycker De har lite olika egenskaper. Vi är långa Nordea och, och Swedbank. Nordea därför att det är en väldigt tydlig kapitalåterföringsstory. I, i, i Nordea. De har dessutom fördelen att de regleras av ECB som i vissa avseenden är väldigt mycket mer förutsägbara och mycket mindre klåfingriga än vad svenska myndigheter och regulatorer är. Men också väldigt bra företagsledning tycker vi i form av Frank Vang-Jensen. Han, han, vi har ett förtroende för att han kan åstadkomma de här förändringarna. Är en tuff kille på många sätt, och han kommer att få ner den här cost income ratio till de nivåer som vi tycker är attraktiva. Ambitionen är, ju, fast de inte direkt säger det, det är att bli Europas lönsammaste bank. Jag tror att de är på god väg att göra det. Swedbank äger vi för att det är den lägst värderade av de, de nordiska bankerna, av de storbankerna ska sägas. Eh, och här ligger det ju liksom ett orosmoln i form av penningtvättsutredningen i USA. över den här. Jag tycker att Efter att Danske Bank gjorde upp med amerikanska myndigheter under fjärde kvartalet, så kan man lite grann sätta ramarna ändå för hur mycket Swedbank kan drabbas. För Danske så kostar det ungefär 14 miljarder i en bot. Om man ser på Swedbank-situationen Danske hade ju ärligt talat penningtvätt som affärsidé. i Estland. Swedbank var ju bara slarviga med sin KYC. Och, så. och det är klart, De ska ha smäll på fingrarna för det. De har fått 4 miljarder av Finansinspektionen. Ska vi gissa på att de får 5 miljarder till av Department of Justice? Så att vi får sätta Det i proportion till Danske? Det klarar Swedbank av utan några som helst problem. behöver inte ens påverka utdelningen. Då har du en bank som har ett oerhört starkt franchise på svensk retail. Jag tror de har haft nu yxar jag till det, med 10 VDR på 20 år. För vilket annat bolag som helst så hade det här varit ett recept för, för katastrof. De har ändå den högsta lönsamheten av de nordiska storbankerna. Det vittnar lite grann om hur starkt deras, deras position är. Sen tycker jag också att, Om man tittar på vad vi vill ha för typ av exponering i bankvärlden idag så är det de som har stora inlåningsbaser. Och just därför det är ett sätt att finansiera sig på. Tittar man på så kallade bolåneuppstickare till exempel, som är beroende av marknadsfinansiering har ja, deras fundingkostnader har gått upp med 3,5 i princip på ett år medan Swedbank med flera fortfarande kan finansiera sig från sina stora inlåningsbaser. från allmänheten, från företag och så vidare. som tycker att ja, Jag tror allmänheten, Det kommer att ta ganska lång tid när man får ränta på transaktionskonton. till exempel. Och det är en rätt stor konkurrensfördel. för de här bankerna. Men eh, vad är problemet då? Vad gillar du inte med Handelsbanken och SEB? Eh, jag har inget, inget stort problem med dem. Det jag, jag vill ha en koncentrerad portfölj. Jag brukar säga att Min fond ska ha högst 40 innehav och gär, gärna så sedan ner, ner mot 30. Eh, och det, är, som du säger, det finns två filosofier. Antingen så köper du lite av allt eller så försöker du hitta liksom, de som har lite på marginalen. bättre förutsättningar. Och förutsättningar. Tydligare väg framåt, och framförallt hur man ska banta ner sin övertunga balansräkning till mer normala nivåer. Swedbank, mycket för den lägsta värderingen och att det finns en svingfaktor på räntenettona. Tar man SEB, det har gått bra. Vi har haft SEB, tagit ner dem till en neutral position nu här, precis innan rapporten. Jag eh, har inga problem med det. Jag tycker De gör ett bra jobb. Eh, de har fått lite bättre betalt värderingsmässigt- och är lite fega tycker jag vad det gäller kapitalåterföringarna. Nu man, har man deklarerat en utdelning plus att man ska köpa tillbaka aktier för 1,25 miljarder då per kvartal. Implicit 5 miljarder. De kommer inte att komma ner till sin buffertmålsättning. De måste göra mer för att eh, komma dit. Men än så länge så signalerar inte styrelsen att de vill göra det. Då blir balansräkningen för tung, då får du en sämre lönsamhet. Och jag tror att de banker som sitter på stora överkapitaliseringar kommer över tiden att handlas med en rabatt mot den övriga sektorn. Handelsbanken, lite grann samma sak. det var det ju liksom ett kostnadsproblem i rapporten. många hade hoppats på att kostnaderna skulle trendar neråt efter två ganska bra kommer De upp igen. Jag tror att de är lite underinvesterade på it-sidan. jag har. Det är en misstanke jag har. Frågar du Carina Åkerström säger hon nej, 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 vi är on track. på det här. Men jag ser trenden på deras it-investeringar. och Den ser lite oroväckande ut. tycker jag. Plus att de också, precis som SE-banken, var väldigt försiktiga med att skicka tillbaka kapital till, till, till ägarna. Och det det gör, gör att jag prioriterar. Då, i det här läget. Men om jag hade intervjuat industrivd och så vidare så brukar de alltid prata om innovation, framtidsanda mm. och så vidare. När det kommer till storbank, om man bort från så från kostnadsbesparingar, netto. finns det någon innovation att göra för dem? Absolut och jag tror en av de saker som, som du ser och det är faktiskt en sak som jag lockar oss med, med Swedbank också det är att de jobbar med big data på ett helt annat sätt jag har sett tidigare. Jag vet att de har gjort en del rekryteringar också från andra bolag som är duktiga på området. Deras ambition är ju att kunna prissätta sig ner på gatunivå. Individualisera prissättningen på bolån och sätta risk på kunderna på ett annat sätt än tidigare. Och göra ett mycket mer personligt erbjudande. Ska du lyckas med det så måste du ha tillgång till väldigt stora datamängder kunna bearbeta dem. Och det här har ju Swedbank faktiskt en, en konkurrensfördel jämfört med många andra banker. Just med sin en, enorma bredd eh, just på, på, den, på den svenska marknaden. Det här tror jag är svårt för, för uppstickare att, att replikera. Sen är det ju så, jag har ju också jobbat på storbanket ett par omgångar både på Handelsbanken och, och, och Swedbank. Ja, det är ju slagskepp. Det tar tid att, att, att vända de här. Det tar tid att få innovationer att, att slå igenom. Men ibland så tycker jag man lite slarvigt säger att det finns ingen innovation. De gör väldigt mycket i Storbankerna. se är en av de stora investerarna i Fintech till exempel. De har ju sitt SEBX också, där man och hittar produkter som man plockar ner till banken. Men det är ju liksom lite skillnad på skala. Det är svårare att testa applikationer på det sättet som en mindre spelare kan göra. Så Det finns ju både pros och cons. Hittar du liksom en bra innovation, och det hittar du då och då i storbankerna och så kan man ju flytta marknadsandelar och få en enorm utväxling på dem. Men jag ger dem, de, de mindre spelarna det att de, de är ju ofta mycket snabbare till marknaden. Så det, det, är mer frågan för liksom, det finns en trade-off, hela tiden, men jag tycker inte att man ska underskatta innovationskraften. I de stora bolagen. Om vi då pratar om innovationskraft så tänkte jag gå in på våra, det vi kallar för verkstad. Men här ingår ju men tung industri. Och så. Ja. Och, eh, var ska vi börja? någonstans? Vill vi, ska, vi prata lite, eh, ska, vi, ska vi prata lite Volvo? Ja, det kan vi göra. Ja, det, och nu tänker jag på Volvo lastvagnar. Liksom, ja, ja. Mm. Hur går det där? Det går Bra. <laughs> Får man här, det, är, det är det korta svaret. Jag var faktiskt ner och träffade dem i onsdags här, Roger Arms som lastvagnschefen och de tecknar ju en bild av en väldigt så här stabil och hög efterfrågan på all, egentligen alla marknader just nu. Och när jag tittar på liksom vad som driver efterfrågan på lastbilar så är det ett antal faktorer. Dels är det fraktvolymerna, och de håller upp eh, väldigt väl. Man kan titta på Freight index i USA och eh, tyska Toll Road mileage och så vidare. Eh, trots liksom allas tecken på lågkonjunktur. Och så vidare, så här, eh, men volymerna rullar på ganska bra eh, fortfarande här ute i världen. Det är grundförutsättningarna. Då behöver åkerierna bilar. Sen har det varit en period på två, tre år nu när de har haft svårt att få fram så mycket fordon som marknaden har efterfrågat. Det innebär också att flott de stora flottorna, stora åkerierna har inte haft möjlighet att uppgradera sina lastbilsflottor. På det sätt som man velat göra. Så det finns mycket uppdämd efterfrågan. Eh, därute. Och där ute. Tredje biten, är ju, och det kanske viktigaste bränsleeffektivitet och eh, elektrifiering. Så en last, ny lastbil idag är eh, ungefär mellan 15-20 och procent mer bränsleeffektiv jämfört med en bil som är 3-5 4, 5 år gammal. Det har gått oerhört fort. på den, på den sidan. Så att Jag tror att efterfrågan kommer att kunna överraska positivt. under kommande De ju fortfarande, oavsett om du pratar med Volvo Scania eller Daimler Trucks. Vilket, vilket vi gör, då, att så fort vi öppnar upp en ny månad för orderböckerna så säljer vi slut på i princip ingen tid alls. Mm. Eh, och, det, och Det är lite fascinerande, på det sättet. men begagnat lagren är väldigt låga. Det är efterfrågesidan. Eh, sen ser man ju då att komponentförsörjningen det är fortfarande ett problem, men ett betydligt mindre problem. jämfört med det, hur det såg ut För ett år sedan. Då var det väldigt mycket diskussioner kring halvledare. Nu ja, får man nästan tvinga bolagen. Så här, hör, hör ni halvledarna? Ja, ja, just det, halvledarna. Det finns fortfarande flaskhalsar, och det är andra typer av problem. Jag träffade Volvo Lastvagnar i USA här i november. De sa att vi hade nog förmodligen kunnat sälja mycket mer om vår underleverantör av bakaxlar, Meritor kunnat rekrytera att tillräckligt med personal får dra igång ett skift till i deras fabriker. Så det är den typen av flaskhalsar man får istället nu. Och det är ju som, som påverkar hela industrin. Eh, men vad, vad det här leder fram till, det är ju att man har en efterfrågebild som jag tror kan hålla i sig på högre nivåer under längre tid än vad som har varit typiskt i tidigare konjunkturnedgångar. Och att de här Dels fallande råvarupriser, stålpriserna har ju kommit ner med 50 procent på ett år, plus att leveranskedjorna lättar upp och man får i bättre flöde i produktionen kan leda till att marginalerna kommer upp. Men så här, När man, när man kikade på Volvo ja. för några år sedan så sa man att ja, men den ser väldigt billig ut. Det är den så, så, men, men Det brukar de göra mm. när det är högkonjunktur och så vidare. och man någonstans parerar mm. lågkonjunktur, så någonstans Det kommer inte vara alltid så här starka fundamenta. Men om vi går mot en lågkonjunktur och det ändå ser bra ut. Hur ser värderingsmässigt mm. lågkonjunktur ut? Handlas på evbit 6 ungefär. Det, det är jättelågt i det fallet. Volvo har ju en gigantisk nettokassa. De delade ju ut rätt mycket pengar nu, nu, nu i, i år också. Men när jag tittar liksom på hur deras kassaflöde kommer att se ut under det här året. De kommer att generera 60 miljarder i, i, i kassaflöde före för investeringar eller före utdelningar, kanske 40 miljarder i fritt cashflow. De kommer att ha starkare nettokassa när de går ur 2023 jämfört med när de gick ur 2022. Eh, och det är faktiskt en av kritiken som jag har mot Volvo och framför den ofta när jag träffar Martin Lundstedt ni måste skaffa er en utdelningspolicy i fjol så lyckades de med konststycket att dela ut 13 kronor per aktie och göra hela marknaden besviken, vilket är helt fantastiskt i år så hade de flaggat bättre för hur utdelningspolicyn skulle se ut men det är faktiskt en av de få storbolag som inte har en uttalad utdelningspolitik och jag tycker de borde skaffa sig en för det skulle, om man skulle kunna få om trovärdighet för att Volvo ska kunna dela ut uthålligt, 10 kronor per aktie eller mer ordinarie utdelning, så har du en helt annan sits än att ha ja, det 6,50 plus någonting som vi inte riktigt vet vad det är och på vilka grunder som, som det beräknas. från styrelsens sida. Och då tror jag att man skulle också kunna få, få en högre värdering. Det andra, som, som, om vi är inne och pratar om värderingen... Det brukar ta ganska lång tid innan marknaden ändrar synsätt. Jag tycker för att Volvo har levererat på en högre marginalnivå så pass länge att man är... Jag har i alla fall mentalt sagt börjat sortera in de de verkstadsbolag som har högre kvalitet. då de kanske låg på lägre kvalitet. Det är ju fem procentenheter bättre marginal än vad de tidigare hade över en konjunkturcykel. Jag tycker inte riktigt de har fått betalt för det. Därför är vi långa Volvo. Halloj! Vill bara flika in en liten grej. här. Ni som är kunder på Nordnet och har utländska aktier i kapitalförsäkring som delar ut, ni behöver betala en källskatt. Men här är det positiva. Från och med i år får ni tillbaka källskatten redan månaden efter om ni är kunder här på Nordnet. Det här är för att göra en schablon så att ni får tillbaka pengarna snabbt, smidigt och kanske inte 100 I vissa marknader är det faktiskt 100 men det gör att pengarna kommer in mycket tidigare än tidigare. Många andra banker har tre år. Varsågoda Nordnet-kunder, Och nu tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Hela läkemedelsindustrin ser ju att den här nischen är attraktivt och snabbt växande. Det kommer att bli konkurrens, men marknaden tror jag kommer att växa väldigt snabbt under de kommande åren. Och Det värderas man då på p 5,5 och man har en, en vad jag tror är en uthållig direktavkastning på runt 10 just nu. Det är fel värderat, tycker jag. Släpp sargen och kom ut. För Det är det enda som fattas för, i min värld, för att göra Investor till en perfekt aktien. Jag tror att efterfrågan på basmetaller kommer att vara enorm under de kommande åren. Gå vidare då till det som du pratade om. Nu vill jag gå lite grann över havet till Danmark. Ja. Eh, och då menar jag Öresund, inte eh, Atlanten. Men, uh, här, Novo Nordisk har jag hört ja. mycket om. Eh, dels för det de gör med diabetes, och det är väldigt strukturell tillväxt. Där och mm. så. Men de har även det här weight loss, alltså viktnedgångs mm. Som, som, som ett fantastiskt preparat. Det här med GLP-1 är, är liksom något, det känns lite grann som så här Snake Oil i gamla vilda västern. verkar hjälpa mot allt. Det är diabetes, det är viktnedgång, till och med lovande forskningsresultat på Alzheimers eh, i det hela. Det har ju fått en enorm tillväxt. Eh, sen kan man ju säga att hela läkemedelsindustrin ser ju att den här nischen är attraktivt och snabbt växande. Eh, Lilly är väldigt duktig på den. Amgen har tagit fram preparat som ligger väldigt tidigt, som kommer att konkurrera till och med och och nosar på det här om, området. Så att det kommer att bli konkurrens Men marknaden tror jag kommer att växa väldigt snabbt. under de kommande åren. Sen tycker jag att det reflekteras ganska mycket i Novos värdering eh, just nu. Eh, de handlas på p-tal på 30 gånger, eh, visst, det är jättestark balansräkning det är bra tillväxt, det är 70 i bruttomarknaden, och så vidare. Och så vidare. Eh, men, men någonstans så känner man att jag tror inte att den kommer att dubbla sig en gång till. Det här är ett stor, Nordens största bolag, som har dubblats sedan början av 2021. Man behöver inte alltid leta längst ner på listorna för att hitta, hitta kursdubblare. Eh, men tror jag att de kommer att dubblas en gång till på två Nej, det tror jag inte. Eh, utan mer, mer så att säga, rimlig avkastning, växer växa i, i, i takt med vinsten men Astra Zeneca, då? De ser billigare ut. Eh, och är lite förvånad faktiskt att de inte har fått bättre betalt för den här tillväxtresan. som De ändå liksom har lyckats åstadkomma. De har haft väldigt stark tillväxt. under de senaste åren. Nu blir det lite av ett mellanår 2023 beroende på att efterfrågan på covidpreparat faller både vad gäller vaccin och vad det gäller eh, de, de, de kurer som de har översköljt. Eh, men deras kärnaffär inom... Cancer inom hjärtat och inom andning, tycker jag utvecklas väldigt, väldigt bra. Och det finns ett preparat som det har pratats inte så mycket om, men, som heter Enherto eh, som verkar en, visa fantastiskt bra resultat, framför allt mot bröstcancer. Eh, till som har alla förutsättningar att bli en, en riktigt riktig stor säljare. Det är ett par intressanta så kallade readouts under det här året som, som jag tror skulle kunna få en, en bra effekt på Astrakursen. Ja, eh, om man tar generellt läkemedelsbolagen, så, de stora ettarna- så brukar man säga att där finns en stor pipeline. och och de förvärvar. också och så vidare. Eh, hur stor påverkan och slagkraft har pipelinen när de ändå är så stora? redan? Ja, men det är ju det. Som för, ju större du blir desto st Större måste nästa blockbuster bli, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och jag brukar se jag ser många av de stora läkemedelsbolagen som mer eller mindre distributionsorganisationer. Du köper in produkter, du sourcar in produkter från mindre och innovativa bolag, men som inte har den här globala försäljningsorganisationen. Och det är ett, ett sätt att klara på också. Eh, och det är där jag gillar just Novo och Astra. De, nordiska spelarna, för de har investerat väldigt mycket i R&D och, och, och nya produkter över tiden. En del av de, stor, de, stor, de stora amerikanska bolagen investerar också mycket i, sin, i sin ARD, men de har svårare att få samma genomslag, på det, på grund av att de inte är inte som fokuserade. Det gillar Så Man, man måste liksom välja noggrant inom det här. Jag gillar Sanofi, om du tittar på ute i Europa. Våra Europa där. Jag tycker att Roche är duktig också. Så här på det, Så att det finns många som är bra. Men sen nu är frågan, när sen Kommer såna här aktier att performa? Jag tror att 2021 och 2022 var såna här år när som var väldigt gynnsamma för eh, läkemedelsindustrin, eh, läkemedelsindustrin inte minst vad gäller osäkerheten kring annat. Nu tror jag att vi är på väg och är under det här året in i ett skede där vi kanske blir lite klokare, lite tryggare vad det gäller konjunkturutvecklingen. Det kan vara famous last words. Men, eh, och då kanske inte det här blir lika lockande kontra mer cykliska sektorer som då i large cap-världens verkstad och tech och så vidare. Eller i small cap-världen om du går vidare till lite mer tillväxtorienterade bolag. Så att, ja, ja, vi har, vi har, äger fortfarande mycket Novo och mycket Astra. Vårt problem med Novo är att vi slår 10-procentstaket som vi har i, i Vi får inte ha får mer än 10 procent. De väger 9,6 i, i vårt benchmark, så att vi ligger hela tiden och balanserar på det här 10 procent. Men, men det, är, det, är, det är som det är, liksom. det är bara förutsättningarna. Eh, och sen har vi ganska mycket Astra, men vi ska nog inte ha mer. Från, på de, här, från, från de här nivåerna. Om vi då går in på en annan sektor där det har varit väldigt mycket... Uh, det har varit väldigt tufft 2022, och det är väl fastigheter här i Sverige. Mm. Uh, och förutom SBB, som varit mycket i ropen, så har du Castellum. Och, de har gått lite olika vägar. En mm. delar ut uh, varje månad och en har slopat utdelningarna och till och med tar in pengar. Mm. Uh, hur ser du på fastighetsläget? För det första, Vi är underviktade och har varit underviktade rätt länge. Vi har en liten position i Balder. Det, är den, och den, det kändes inte så kul igår när man kom, kom, kom med men, eh, jag tror mer Det där är i grunden ett bra, eh, bra drag från Erik Selin att göra konvertibeln. Det som hände igår är att väldigt många som tar i konvertibelemissionen, finansierar det genom att sälja aktier. I det, så att man får ett, ett tryck. det där borde rätta till sig. Men tittar man på sektorn, så tycker jag när man ser rapporterna- så jag när är ju driftsnettona lite grann i underkant av man kunde förvänta sig. Det är inga, ingen jättedramatik i det, i det hela. Och jag tycker ändå signalen liksom, om vakanser, om hyresutveckling, och så vidare- om kostnadsinflation Hyggligt bra. Det är ingen jätteko på isen i det fallet. Men sen kommer du längre ner i, i, i balansräkningen. så bara man tittar då på bara tittar Refinansieringskostnaden som fortfarande är väldigt hög. Castellum ställer först utdelningen och sen gör man en emission på 10 miljarder. NP3 eh, var ute häromdagen och tog in pengar. Eh, jag tror liksom att De flesta kommer att behöva följa. Eh, för att relativt sett framstå som välkapitaliserade. Jag tycker nog att SBB, om du ser på vad Batlan har gjort under det senaste året, han har sålt väldigt mycket. Jag tycker att den finansiella ställningen börjar se så här helt okej okay ut. Men frågan är om man inte måste göra mer bara för att framstå som relativt bra, om du jämför med de andra bolagen i sektorn. Så att jag tror att vi kommer att få slita med refinansieringsdiskussionerna. en bit till. Och tittar man liksom på var obligationerna handlas idag för fastighetsbolagen så ligger de fortfarande på väldigt höga nivåer som det skulle vara jobbigt att refinansiera sig på. Och sen har vi värdeförändringarna. Jag brukar beskriva det där lite grann som dropptortyr. Fastighetsvärderarna är ganska trögrörliga och på goda grunder liksom så här, när man tittar på de här segmenten. Nu börjar vi se nedjusteringar av värdena på ett par procent i genomsnitt skulle jag säga, under, under fjärde kvartalet. Jag skulle gissa att det här kommer att pågå ett par, tre kvartal till. innan man liksom har svängt in på, en, på en ny värdenivå. Eh, Det brukar vara svårt att få det här riktiga lyftet på, eh, tillgång, på, på bolag där tillgångsvärdena faller. Eh, Men, eh... Så, så att, jag, jag, vi, vi är inte där ännu, än att, att vi är beredda att, att investera och gå övervikt i, i fastigheter. Så undervikt mm. Men om jag tar ett till case mm. som du gärna får dra hisspitchen på. Mm. Intrum. Ja. Nej, men det, det är liksom en, en, en lite annan story. Det, det de, Intrum har gemensamt med fastighetsbolagen det är egentligen oron för refinansiering. Exakt. De har ju stora eh, kreditportföljer då som de ska inkassera på. Det finansierar man i marknaden på just nu. Då. Så i, I höstas var man ut på 9 och på nio på 9 Eh, och Det ska man inte göra eh, på, på, på sikt heller. Eh, Intrum har dock en beauty i sig, och det är att de har ju ett otroligt starkt kassaflöde. De har inkasserat grova slängar då, 25 miljarder per år, deras intäkter, cash earnings. Och sen har du kostnader för det på ungefär 12 miljarder. Då har man 13 miljarder i bruttokassaflöde. Det kan du använda på tre sätt. Det ska du återinvestera och hålla dina portföljer intakta. Så att det är 6 miljarder ungefär per år. Återstår 7 miljarder. Sen ska du betala räntor, du ska betala skatt och lite annat. 3,5-4 miljarder. Då har fortfarande 3 miljarder i fritt kassaflöde kvar. Det är inte många bolag som har stora utestående obligationsstockar som har 3 miljarder spänn i fritt kassaflöde bottom line. Eh, och det värderas man då på P5,5 och, och man har en, en vad jag tror en uthållig direktavkastning på runt 10% just nu. Eh, det är felvärderat tycker jag. Eh, men jag har slitit med Intrum i tre års tid. Jag har varit igenom helvetet och, och jag har varit i himlen ett par gånger. Jag gissar att det kommer att bli ett par runder till innan de kommer upp till sitt rätta värde. Men Den, den tänker, jag, tänker jag hålla i. Eh, jag tycker dessutom att eh, det nya management Andres Rubio som har kommit in eh, är väldigt framåtlutad, brukar det heta, heta nu för tiden. Men han förstår realiteterna eh, i, i vad de har. De måste ta ner sin eh, skuldsättning. Eh, han har pekat på ett par saker som de kan göra, för att få ner den här, bland annat att använda partnerkapital. på ett annat sätt i sina investeringar. Jag tror att de kommer att nå dit. Och han, hade, han och styrelsen hade den goda smaken att hålla i utdelningen. Jag sa det när jag träffade dem här i slutet på förra året. Att från vår side, Vi förstår att vi måste sitta igenom en sån här deleveraging. och få ner skuldsättningen- men ska vi göra det, så vill vi väldigt gärna ha någonting för det eh, också i form av någonting en bibehållen intakt utdelning. Eh, den förändrar inte er, er kassaflöde. Speciellt mycket. Det är 1,6 miljarder ungefär som de, som de delar ut. Eh, men Det stora tricket är att bromsa tillväxten i, vad, vad gäller portfölj, eh, eh, Och De lyssnade, vilket jag är väldigt glad för. Och då ska vi vidare till ett aktiecase som... Eh, var våra... Kunder här på Nordnet gillar både att äga direkt och via Spiltan investmentbolag. Men Jag vet också att du gillar det här bolaget. Det är Investor. Oh. Och jag vet att när vi pratade senast, och det var inte i Sparpodden, utan det var när jag var på EFN, så pratade du om att man tror att Investor är ett stabilt bolag, stort bolag. finns substansrabatt, men att de är väldigt tråkiga. och det händer inte så mycket men du hade en, ett motargument mot att det. Händer grejer. Nej, men jag, jag tycker att Det händer oerhört mycket, framför allt i eh, Patricia Industries. Då, den onoterade, eh, delen. Eh, men, men faktiskt ser man på vad Investor gör med sina stora, noterade bolag... Det har hänt väldigt mycket under de senaste åren. Eh, storleken på dem är ju, och i många fall så att det, det är lite svårt då, <laughs> att göra jättedramatiska saker. Men Titta på Atlas. Du har spunnit av Epiroc, du har byggt upp hela vakumsidan. Man investerar väldigt mycket pengar i R&D. Nu ska jag säga det direkt. Jag tycker att Atlas är lite högt värderat på de här, men det är ett väldigt innovativt bolag. Titta på vad som hänt i ABB under de senaste åren exempelvis. Titta på vad som hänt i AstraZeneca som vi pratade om alldeles nyligen. Sen har de ju sina problem på large med Ericsson som sliter med både lönsamhet på sina håll och med diverse compliance-problem med Irak och så vidare Gör att jag i alla fall inte orkar äga den, den aktien direkt i det fallet. Men eh, det är så, man ska inte underskatta vad de gör för att skapa värde på Om Det gör det på ett väldigt konsistent sätt. Genom sin modell där man jobbar genom styrelsen. Att man har sina value creation plans och så vidare. Eh, och lyckas bra med det. Eh, sen har du det som jag tycker är riktigt spännande. Det är Patricia Industries. Eh, som i grunden är ett konglomerat av medicinteknikbolag. lyckas ju den stora spelaren. i Forssell och det, är lite grann, Johan Forssell brukar kalla det här vårt Tumba bruk, som en sedel, sedelpress i det fallet. Det är väldigt starkt kassaflöde. Men sen så har du ju Permobil, Brown Ability, och Advanced Instruments... Det finns alltså, ett stort antal bolag som växer ganska snabbt. Och det här är mer av plattformsbolag. som skapar. Det här området är intressant. Sen gör man bolt-on-förvärv inom ramen för varje bolag. och Nu börjar Patricia Industries få en sån skala och en sån stabilitet att man börjar bli mer och mer självfinansierade. Förut så var Det ju så, att och det här är det som jag brukar skälla på investerare när jag träffar dem. Så att jag tycker Ni delar ut alldeles för lite pengar. Ni har en för stark balansräkning. Titta på portföljbolagen. Det är säkra balansräkningar. Över hela listan. Något undantag finns, det säkert, men det är väldigt välfinansierade bolag. Patricia finansierar sin egen expansion. Ni behöver inte vara beredda att stötta med jätteinsatser från moderbolagens sida. Och Ändå så har ni en nettoskuld som är drygt en procent av substansvärdet. Släpp sargen och kom ut. För det är det enda som fattas för, i min värld för att göra Investor till den perfekt aktien. Jag skulle vilja ha en högre direktavkastning i den. Men innovationskraften som man har inom Patricia Industries är väldigt stark eh, och den är imponerad av. Men när det kommer till investeringsbolag så handlar det ju också mycket om att alltså, man litar på att ledningen kan hitta värdeskapande och så vidare. Mm. Um, hur tycker du ledningen är i Investor om du skulle jämföra med de andra stora investerbolagen. Uh, de har lite olika profiler alla inventor. Jag, jag tycker jag gillar Investor därför att de har en bra kombination av. Liksom Konservatism och värdeskapande. Long, Goldman Sachs brukar säga greed but long-term greed. Eh, i det det är ett annat djur. på många sätt. De har ju en eh, olycklig kärlek, vet jag inte vad man ska säga men de har en väldigt förkärlek för att köpa just bolag som, har, som bränner väldigt mycket kassaflöde. Eh, och den strategin Tyckte jag när Jan-Hugo Stenbeck drev det här bolaget var inte så dumt för då hade du Korsnäs och Tumba bruk. Skulle det skita sig riktigt, men, stryp investeringarna lite grann i Korsnäs och kör den för cash, och sen så har du inte något problem med skuldsättning längre Idag så är man ju mycket mer beroende av att, dels att göra exits och sen av att Tele2 orkar hålla en bra utdelningsnivå. För det är faktiskt det enda stabila kassaflöde som man har. Och det gör ju att man i den här typen av tider som vi har nu med tuffare kapitalmarknader, svårare att, att göra refinansieringar och så vidare. Man får inte samma tillväxtkraft. Och, och Det gör att eh, jag, jag är så att säga, lite skeptisk till hela strategin i Kinnevik. Sen är, stör det mig också liksom att eh, den förra huvudägaren inte, visa mycket, eller, huvudägaren inte verkar visa speciellt mycket personligt intresse för tycker Det är bra liksom med, med eh, huvudägare som är engagerade i det hela. Och så ska vi ta det, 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 det tredje av de sista stora, stora bolagen i Industrivärden. Det är en bra, bra portfölj, men även där liksom så här, man kan man inte göra så himla mycket utöver att återinvestera de egna utdelningarna. Men kan man inte göra så mycket? Jag har hört om industrivärlden att de är tråkiga och så vidare: Att de inte gör någonting. Men finns det något som egentligen hindrar dem från att göra en investering? Nej, alltså det, det, ja, det som begränsar dem det är ju liksom storleken på, på, på utdelningar som de kan behålla själva. Eh, sen kan man ju konstatera att industrivärdensfären generellt sett kanske inte har varit de allra mest frikostiga vad det gäller utdelningar. Eh, det som att Fredrik Lundberg tycker att man ska hålla liksom ännu starkare balansräkningar än till och med vad Wallenbergarna tycker. i Det fallet. Det fallet. kan ju vara klokt. Så han kanske gör en bättre läsning av konjunkturen än vad jag och IMF och andra prognosmakare gör. att Det kanske kommer att bli riktigt, riktigt blodigt framöver. Men, eh... Jag hade nog vågat släppa ifrån mig lite mer kapital både, både så att säga, från, från portföljbolagen och kanske eh, återinvestera eller investera li, lite grann i, i nya produkter. Sen finns det ju eh, just det här pro, problemet... ska jag inte kalla det för, men du har ju Industrivärlden och Lundbergsbolagen Någonstans tror jag att de här måste smälta samman men exakt hur det ska göras och på vilka villkor och så vidare, jättesvårt att säga. Så att jag, jag, jag har liksom inget emot industriverkens portfölj, jag bara, bara känner liksom att det finns bättre krydda i Investor, i det, för då, och Därför är det Investor som, som vi väljer att äga. Av de här stora. Och om jag bara går tillbaka lite grann till det du sa om Kinnevik och att de har tappat lite av de kassagenererande mm. bolagen... Självförvållat, i mm. Så att de har valt det. Men finns det någon risk att de blir Ratos 2.0, att man säljer av dem? Finare och bolag, finare. Bolagen och behåller skräpet. Ja, det finns en risk eh, för det. Eh, nu ska jag säga, säga det, liksom att jag tror att... Jag tycker det verkar finnas en medvetenhet på Kinevik idag om att okay, det, det funkar inte att bara trampa gasen i botten. Eh, utan man måste, måste kanske vara lite omsevärt kring sig i de här tiderna. Men, men Samtidigt samtid så ser jag liksom att man, man gör ett par grejer som inte riktigt stämmer överens med hur jag upplevde att Kinevik har. Investeringen i H2 Green Steel exempelvis. Eh, Vänta, det var inte riktigt där ni sa att ni skulle vara. Var det där möjligen för att er huvudägare redan var investerade i den där? Jag någonstans ska idéerna komma ifrån. Men det kändes lite småkladd i den investeringen. Och lite oklart då, vilken avkastning man kan få på den över tid. Och sen gjorde man det här biotechbolaget som man investerade Där, där Jamie Andersson som är styrelseordförande också ganska tätt kopplat till det. Jag vet inte, jag... jag blir lite oklar på hur investeringsprocessen i Kinnevik ser ut. Och det Lite det, tillsammans med liksom, de här finansiella egenskaperna att det är för lite som genererar eh, bra, bra kassaflöde och vinster av, av deras portföljbolag för att jag ska, jag ska uppskatta det. Om du får avslutningsvis... Eh, finns det något av alla bolagen du nämnt eller inte nämnt som du är mest nyfiken på 2023? det är en jättestor fråga. Vi har pratat om många. Ett bolag som jag har i portföljen och där det är mycket diskussion i alla fall och som kanske inte varit så mycket intresse på slutet det är Boliden. Också ett typiskt value-bolag ju på P10 ungefär. Och här är lite mer från, jag äger några strukturella skäl. Jag tror att efterfrågan på basmetaller kommer att vara enorm under de kommande åren. Både på kort sikt, att jag tror att När Kina börjar öppna upp på allvar så kommer det att få effekt på de här redan tunna marknadsbalanserna. Och det andra för att Hela den elektrifieringsprocessen som jag tror att vi ska igenom under de kommande åren, det kommer att kräva massor med koppar, nickel och också en hel, hel del zink. Och det råkar vara precis på de områden som Boliden är jättestarka. Det man får som pushback på Boliden ofta det är att ja, men det finns egentligen ingen tillväxt. där. Titta på vilka tillväxtprojekt de har. Nu har de närmast på med Odda, zinksmältverk i Norge. Sen kommer Tara Deep, zinkgruva på Irland. Sen kommer utbyggnad av Garpenberg som de presenterade nu i kvartalsrapporten. Man har det här enorma Laver-projektet, koppargruva utanför Piteå förhoppningsvis kan få tillstånd. Börjar man tittar på de här bitarna och tittar på hur priserna ser ut i förhållande till investeringskostnader det är jättestora investeringar, det ska man komma ihåg. Vi har inga problem att Boliden investerar så länge de har en bra avkastning på det investerade kapitalet. Eh, ibland så säger de, ja nu, nu ska de investera bort hela kassaflödet. Ja, men vänta nu, säg som det är Östling vad fan får jag för pengarna? Jag får ju en avkastning på det här som jag tycker är spännande och då ty, tycker jag att Boliden är för försiktigt värderad på, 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 de, på de här nivåerna. Ja, två framför på Boliden är att jag ett jobbat där, eh, två eh, Mikael Staffas kommer till Sparpodden Ja. Så att, eh, vad tycker ska jag fråga honom? Du ska fråga honom just hur de här tillväxtprojekten fasar i tiden liksom, och vad han tror att han får för avkastning på de här investeringarna. när de kommer, när de kommer, kommer in. Eh, vi tittar just på-, på Odda-projektet har de ju släppt gradvis mer och mer information kring. Eh, det är ju en, en, en som visar en avkastning på, på, på investerat kapital som ligger på 17–18 procent. Det är bra. Ja, alltså, vill, vill han göra den typen av investeringar... Då då kan de få gå och göra missioner också. Om man kan Se <laughs> så där! Så där. Från, så det är inte bara utdelningar som gäller för dig. Även, kan de visa upp att det är en bra investering, Då kan du till och med Absolut. pumpa in där. Men Det var det sista vi hann med i denna sparpodden. Stort tack för att du var här, Söderfjell. Vi är tillbaka nästa vecka. På återseende. Tack så mycket. Tack, tack. Det är ju kanon. Det är jätteroligt. Ja. Ja. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!